Det heliga evangeliet enligt Matteus. Med Jesu Kristi födelse förhöll det sig så. Hans mor, Maria, hade blivit trolovad med Josef. Men innan de hade börjat leva tillsammans visade det sig att hon var havande genom helig ande. Hennes man, Josef, som var rättfärdig och inte ville dra vanära över henne, tänkte då skilja sig från henne i tysthet. Men när han hade beslutat sig för det, uppenbarade sig Herrens ängel för honom i en dröm och sade: Josef, Davids son, var inte rädd för att föra hem Maria som hustru. Ty barnet i henne har blivit till genom helig ande. Hon skall föda en son, och du skall ge honom namnet Jesus, ty han skall frälsa sitt folk från deras synder. Allt detta skedde för att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas. Jungfrun skall bli havande och föda en son, och man skall ge honom namnet Immanuel. Det betyder Gud med oss. När Josef vaknade gjorde han som Herrens ängel hade befallt och förde hem sin trolovade. I detta evangelium får vi framförallt lära känna Josef mer. Som ni kanske tidigare har hört så finns det inte i Bibeln citerat ett enda ord av Josef. Han talade säkert, men han var relativt fåordig. Och det som slår mig, eller det som har fått mig att tänka där, det är att han känns som en väldigt stabil, lojal och omhändertagande man. Och en man full av respekt till vår Herre. Och till vår moder Maria, hans trolovade. Och till barnet hon bar på. Och något annat som träffade mig var även hur han i den här drömmen då litade på Herrens ord fullt ut. Herren sa ju, var inte rädd, genom ängeln då. Och han litade på det. Han var inte rädd. Han visste någonstans att det var en stor mission som han skulle förbereda sig på. Han kunde inte urskilja alltihop. Han kunde bara se det första steget. Alltså att han skulle få vara med och uppfostra Messias själv. Men det kan ju hända att hade han fått se hela bilden, alltså vilket lidande det skulle innebära att få se Jesus gå igenom det han gick igenom för vår frälsnings skull, då hade Josef kanske tackat nej. Så det Gud gjorde där var att bjuda in honom steg för steg. Men det kan också leda en till att tänka, varför behöver Gud i Jesus uppfostran när han är Gud? Men vi får inte glömma att Jesus också är 100% människa. Och Gud i Jesus valde att frivilligt iklä sig den mänskliga naturen för att således vi skulle kunna komma närmare den gudomliga naturen i honom också. Och då ville han ta med allt det som följer med där. Och han valde inte en rik familj eller ett liv utan lidande, utan han valde en väg till vilken de flesta kunde relatera till. Och han gjorde det för att komma närmare våra hjärtan och för att lära känna våra hjärtan ännu mer. Gud känner ju våra hjärtan som mest. Det finns ingen som känner våra hjärtan mer än vad han gör. Men det är ofta vi som är väldigt förhärdade i våra hjärtan. Vi är fyllda av rädslor och annat som stänger ute Herren. Men genom att han ville bli människa så tänkte han att, eller jag tänker i alla fall, att han
tänkte att han kunde komma oss ännu närmare. Och sen är det ytterst upp till oss om vi vill ta emot honom i vårt liv eller inte. Inbjudan finns alltid där och han fortsätter att kämpa för oss. Och genom att han blev människa så kan vi alltså få tillträde till hans gudomliga hjärta också. Det gäller bara att vi tackar ja. Och jag tror att denna tid är en särskild inbjudan till oss att på nytt tacka ja. På nytt tacka ja till den mission som han har förberett till oss. Men egentligen framförallt att tacka ja till att låta honom omfamna oss och finnas där för oss. För det är det han ytterst längtar efter. Han längtar inte bara efter att vi ska göra stora saker eller vara någonting väldigt stort, utan att vi allt mer och mer blir omfamnade av honom och hans perfekta kärlek. För han vet att det är det våra hjärtan ytterst längtar efter. Så jag hoppas att ni tar denna chans och inte är rädda. Och låter Herren komma in i era hjärtan.